Det är man går till smaken. Jag är så gammal ledare på hela tiden. Det är magen nu. Jag båda. Det var bara nu smaken. Kom med nävarna. Jag vill inte se av det här farligt med huvan är så duktig. Hoppa in i vänster. Det är många spännande. Bra. Bra komma in. Fast att komma in då. Rak höger i magen har perfekt. Rak höger i magen har du. Rak höger i magen Adam. Han håller ju. Du får jobba. Det är så stel. Den är helt öppen för rak höger i magen. Magen Adam. Rak höger i magen. Det är press på han Adam. Du ska inte gå bakåt mot han. Framåt. Så framåt Adam. Är inte det från Adam? Adam, det är inget diplom nu eller? Kliv in! Kom igen! Kör! Gå på Adam! Låt inte han! Du måste bestämma bara. Adam, gå inte bakåt mot honom eller? Öppna huvudet Adam. Press Adam! Kom in på annat bara! In och träffa! Jabbar in Adam. Jabbar in. Sätt upp om det är för att slå. Kom igen. Sätt press. Du är starkare. Upp. Fortsätt då. Din match Adam. Visa. Du behöver inte börja för att slå i magen. Slå rätt in bara. Höger. Jabbar in Adam. Så ja. Kom igen Adam. In och sätt press Adam. In och sätt press. Upp med huvudet. Måste sätta press Adam. Måste sätta press. Sänk inte huvudet en gång till Adam. Går det bakåt så kommer det sätta nu. Vi går framåt. Böj dig inte. Sluta ducka. Sätt press. Du får inte sätta nu. Adam. Huvudet. Kom igen nu. Upp med huvudet Adam. Svara. Jobba raka. In och slå raka slag. Sätt pressen. Bra vänster. Sätt press med raka slag. Sätt press med raka slag Adam. Raka slag Adam. Raka slag. Raka Adam. Sätt press där. Så ja. Sätt press. Sätt press. Så ja. Fortsätter det. Jabbar det framåt Adam. Sätt press Adam. Sätt press. Jabba, jabba, jabba. Backa inte. Backa inte.
Raka slag. Jabbar in Adam, jabbar in. In! Sätt press Adam! Nu innan. Sätt press. Fortsätt! Så ja, fortsätt. Framåt! Sätt press. Sätt press Adam. Sätt press Adam, jabbar! Adam, jabba fram! Sätt press Adam. Adam, fram Adam! Framåt. Och igen. Jabba in! Backa inte en meter till Adam! Framåt. Sätt vänster höger. Vänster höger rakt in. Du måste vara snabbare. Du måste vara snabbare. Nej! Ja, men det är rätt. Jag kan ju fan. Ingen vill ducka Adam. Backa inte! Inte ducka. Ingen vill ducka. Sätt press Adam. Håll upp gården, sluta ducka! Sätt press. Jabba fram! Kom igen nu Adam, sista, jabba framåt! Gå! Sätt press. Sätt press Adam, kom igen! Sätt press Adam! Jag ska ner och slå höger. Vad fan duck? Fan kan han...